Pasternak får bekymmer. John Persson sen. Han har en utvisning. Kommer armen upp och då jublas det. Efter 16-16 kan vi konstatera att Rögle återigen. Den här gången. Är det Rögle som kommer att spela powerplay? Får prova den spelformen en gång till. För John Persson åker ut. Ser vi John Persson driver upp Bibby som sätter press. Sen håller han i honom och trycker till honom. Ja, publiken ser ut att trivas och gillar det, men domaren tar en fasthållning där. Precis håller han till honom, skickar över honom. Bibic hoppar ut och skulle ha några ord med honom. Det här, ja, två tuffa pjäser, både John Persson, han lägger inte fingrarna emellan och det gör inte Bibic heller. Vi har inte sett det sista av dem på det, det är jag säker på.